Ja, det är du som är Freds nya kompositör. Cornelis. Resvik. Anders Burman, jag är producent här på Metronom. Ja. Då kanske vi får höra lite då. Här sitter jag på en soptipp och skådar mig dystert kring. Jag är en slusk, jag är ett svin. Jag gillar snusk, men du är fin. Du dricker vin. Jag tänkte fortsätta med en snabb och lite ofin visa. Jag borde sätta sig ur, eller hur? Snygg du är. Pratar ni om mig där? Vi pratar om böckerna vi har läst. Varför kan du inte göra det med mig då? Och tvätta hey. Din trut. Dagen är slut. Cornelis Vresvig här. Fy fan! Allt väl är glada Hudik. Personliga Persson satt en morgon vid frukostbordet och läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördaren hade använt vissa attiraljer. Dessa nämndes i bladet. Ja, det var ju bra det. Yeah!